Jag provar att filma med en selfie stick som jag har haft, och jag kommer att lägga ut en tredje video här nu där jag tänkte att varför tar jag inte med det här i klippet, och då redigerar jag ju in det, och sen blir det ett klipp där och sen fortsätter videon där. Så ja, så ni kommer få se en video där jag förklarar uppdatering om hur det går för min kanal, om kanalen min, och hur det går för mig när det gäller med arbete, som jag sa i en tidigare video, ditten och datten. Ja, och det kommer ni ju få se i den här videon som kommer. Och så ser ni det här klistermärket Mackans garage, och ser ni saker här i rummet, så får jag lite trångt med utrymme faktiskt. Du ska få mer utrymme, så att jag har inte hunnit till att fixa tillräckligt ordentligt. Men ja, här är i alla fall från Mackans garage. Och stort tack till dig, alltså jag ber jättestort tack, Mackan, min broder. Hoppas du har det bra, brorsan. Så nu har jag ju fått en klen och inte sponsorklistermärken, för det här är samma märken, för sponsorklistermärken ska jag också skaffa faktiskt. Men ni får så bra, och nu vet ni i alla fall varför de två uppladdade videorna, samma video, fast de tidigare uppladdade, varför de har tagits bort. Men jag hoppas att det här kommer bli bättre. Så ha det bra, för fan. Hoppas att ni får en trevlig kväll. Hejdå, fan. Hej allihopa, Ragnar fan. Jag gör en video här nu. Jag tycker att jag tycker det är viktigt att ni får höra hur situationen ser ut. Och jag är inskriven på arbetsförmedlingen och sånt här. Men liksom, det tar lite tid, och arbetsförmedlingen i Söderhamn ska ju läggas ner, och jag kom in i sista minuten på arbetsförmedlingen liksom. Och det är lite, det tar ett tag. Jag ska få pappa hemskickat när jag ska på möte och sånt där. Och jag blev inskriven på arbetsförmedlingen den tisdag den 4 juni som har varit för ett tag sedan. Och själva situationen är väl så här att jag vill ju hålla på med YouTube. Jag vill ju kunna lägga ut videos. Och det intresse som jag håller på med liksom, det blir liksom, hur ska man säga, det kostar lite. Men det kostar en del att hålla på. Och ja, det är så liksom. Det är ju så. Och sen så förstår jag att ni inte behöver se videos där jag pratar med er liksom. Och det kan jag förstå att ni inte vill liksom. Men vissa av er tycker ju om att se bara små videos, och vissa vill liksom se när jag håller på med saker och ting. Så till exempel när jag håller på och när jag håller på med, vet du, att fixa bilar kanske, eller pular, eller åker på träffar och sånt här. Jag har haft mycket kontakt med Mackans garage. Han är ju polare till mig. Jäkligt underbar och trevlig person. Får se vad som händer där. Jag har lagt ut på min Instagram Rag Work Raggan lite grejer där liksom, där ni kan se. Jag håller mig uppdaterad liksom där på Instagram väldigt mycket just nu, hur situationen ser ut nu. Just nu så jag kan ju inte stå liksom utan inkomst liksom, så att man har ju socialbidrag, men det är ju fan bättre än ingenting liksom. Hej. Ja, fan.
Jag håller på att filma in. Om jag har sig. Jag kan gå upp och kolla. Nej. Jag kommer, så du får vara här någonting. Ja. Nej, men istället. Men ja. Men ja, och just det. Nu hörde ni en sak i videon här då. Sig. Och jag vill säga både och om det här att ni prenumeranter, som trogna prenumeranter som prenumererar på mig, snusa inte ni, eller och inte röker, så vill inte jag att ni börjar med det. Jag vill inte vara en grund till att ni börjar med det. Jag säger det, det är jävligt dumt. Man får bara ett jävla onödigt beroende, helt enkelt, när man håller på med sånt. Det är ingen smart liksom. Så att jag står upp för det, att jag, ja, att jag ja, röker helt enkelt. Och nej, det är som sagt som jag säger, ni ska inte börja med det, tycker jag, helt enkelt. Nej, det vill jag inte att ni gör. Så att, men jag ville att ni skulle förstå situationen, hur det ser ut just nu. Just det. Jag måste tacka Mackans garage. Här var en för hans kanal, det här. Så jag hoppas att ni förstår liksom själva situationen. Jag kommer att göra mitt bästa. Hålla er uppdaterade och mycket mera liksom. Men just nu så har jag ingen bil i huvud taget. Jag väntar tills jag får jobb. Och även de som har full utbildning idag i dödssamhället har ett helvete och få jobb. Helt enkelt. Så att ja, så det spelar ingen liksom roll om man har blivit blåst på ett gymnasium. Det är för jävligt, det är exakt det jag har blivit. Men ja. Så ja, det var så lite så. Jag sa det i videon. Så sa jag att jag rekommenderar inte, för de hörde ordet cigarett. Och eftersom att jag har unga... Nej, jag filmar in för YouTube. För en kanal. Så jag filmar in ett videoklipp här just nu. Och uppdaterar varför det inte kommer ut videos och... Ja, så vidare. Så att... Då sa jag det att... Cigaretter och snus... Är ni inte i den åldern, så ge fan i det. Har ni inte beroende för det, ge fan i det. För det är bara så onödigt. Ja, detsamma. Ja, som sagt... Så ursäkta mig för att jag blev lite bort. Att jag inte pratade med er. Jag ber om ursäkt för det. Men nu är jag tillbaka igen. Och så en sak till. Om ni är inne och tittar på Viva Julians video, så uppdaterar han till exempel. Ja, det är inte den kanalen. Det är inte som det ni prenumererar på. Eller det är inte som jag liksom. Han är liksom så här konspirationskanal och creepypasta. Och han håller på liksom och... Ja, teorier och sånt. Men jag tycker han är skön att titta på ibland liksom. Sådär. Men, och han liksom lägger ut liksom just de artikel 13 och 11. Ge inte upp hoppet ännu. Kriga, för kriget är inte slut ännu. Och det här med internetproblemet kan upphöra i EU-domstolen. Det får vi se hur det blir, men det... Det ser ett ryck och besked ut, som att det är verkligen ett ryck och besked. För det kan förhaltas. Kommer in nya EU politiker, om man nu ska säga, så kan det här stoppas och hävas. Men ja, det är jävligt skit fan, säger jag. Jag är kritisk och jag blir så förbannad, för att det här kommer inte bara drabba mig. Det här drabbar jättemånga YouTubers. Internet i sig, bloggare, filmer, företag och mycket mer.
Så kämpa på för tusan. Jag hoppas att det här inte går igenom för om 2 år. Men det är långt kvar tills dess. Ja. Men jag hoppas att ni förstår situationen just nu. Och ja, och ja, jag vet inte faktiskt mer vad jag ska säga. Jag känner att det var viktigt att ni jag når ut till er så att ni vet varför. Jag vill ju till exempel åka på träffar, cruisa, kunna ströga och ja, och jag har ju inte råd med en raggabil. Det har jag inte, för att det är med dagens bränslekostnader och men så Mackans garage har någon Volvo. Han tyckte jag kunde skaffa mig en 240 eller någonting. Jag definitivt gör det. Måste jag ha en pendlarbil i alla fall liksom, för att kunna ta mig till jobbet. Och Volvo är ett bra märke tycker jag. Jag har haft Audi. Ja, 2745, men de finns inte kvar idag tyvärr. Jag vill inte behöva förlora bilar. Jag vill kunna ha ett jobb så att jag faktiskt har råd att kunna renovera och fixa bilar om det är någon rost och sånt där. Om du fixar under till och sånt. Ja, men nu är nästan den här videon snart 10 minuter lång. Så det här är nog fasiken min längsta video på väldigt länge. Men håll tålamodet. Vänta. Väntar man på någonting gott, så säger vi sen, då väntar man alltid för länge. Och ja, eller väntar man på någonting gott, så väntar man. Ja, jag kommer inte ihåg. Skitsamma. Men jag tar med pen. Nu vet ni i alla fall. Jag är inskriven på Arbetsförmedlingen. Och jag har tänkt på vägarbete. Och så vidare. Men skulle det inte bli det, så kan jag tänka mig hålla på att jobba med röjsåg eller vad som helst liksom. Röjsåg är det som Mackans garage sa till mig, min vän. Och då sa han det, ja men jobba som snickare och släng saker i container. Ja. Och sådana här saker, ja det är jättebra det också. Det ska jag kunna tänka mig. Men den inskrivningshandläggaren som jag pratade med, hon sa det att de har inte tillräckligt med pengar för att kunna hjälpa med utbildning. Så jag måste få mig en egen handläggare som tar mig till en praktikplats. Och där sedan den arbetsgivaren hjälper mig med att ta utbildning, till exempel för körkort för lastmaskin eller truck eller vad det nu är liksom. Nu är det 11 minuter. Nej, men i alla fall liksom, så att ni förstår. Just då, så det hans arbetsmedel ska ju läggas ner. Och jag tycker det är helt jävla idiotiskt att man i kommunen man lägger ner. Men självklart åker ju till den statliga arbetsförmedlingen liksom, den närmaste. Nu är det Bollnäs, Gävle och Hudiksvall. Så jag kommer ju definitivt på Bollnäs. Jag håller tummarna. Det ser jävligt ljust ut i alla fall. Och jag kommer med en update igen. Och jag laddade ner en livestream-program som en programvara, så att jag kan sända live via YouTube. Men har ni något bättre tips på livestream? För att just nu har inte jag en dator, inte ens en bärbar. Men vet ni ett program till telefon förresten, så ge mig snälla det förslagen, så att jag kan ladda ner, så att jag kan sända live på YouTube också. För att jag kan inte sända live på YouTube direkt, för då måste jag minst ha 1000 prenumeranter som jag sa förut. Men nu vet ni hur läget ser ut. Och jag kommer hålla er uppdaterade. Ha det så bra, ta med fan. Och min broder Mackan, tack för de här kristmärken och lite till. Tack för att vi blev polare och vänner. Riktigt jävla bra vänskap. Jag har det så jävla bra, mina trogna följare, prenumeranter. Har det så jävla bra. Ta med fan.